Velkommen tilbake. Jeg skal gå gjennom diagnose 2, nå da, i kapittel 2. Det er jeg som Nick Agrian. Jeg har gjort diagnose 2 for matte 2C og matte 2B, nesten like. Så jeg skal begynne direkte der i oppgift 4 da. Skal vi titta om vi står her faktorisere. Hur ska vi faktorisera? Ni måste tänka att det är minus. Där. Det är negativ. Och vi har en kvadrat där också. Så om vi har kvadrat, två kvadrater. Så har vi och minus emellan. Så har vi. Konjugata. Så, och B, vi har kvadrat där, och vi har kvadrat där, och vi har två där. Så vi har en kvadrat, binom kvadrat. Vad heter det? Kvadreringsregel som vi ska använda här. Ska vi titta också med den andra femman då. Ska vi lösa den. Titta om vi kan ändra lite där. Ja, ser vi. Så har vi 4x. Kapitel 2 är lika med 64. Ser ni att det finns inget x. Så det är b som är 0. Så vi kan använda kvadratrotsmetoden där, men vi måste bli av med 4 först. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med, vad blir det? 16. Och så tar vi roten ur båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 4. De tar varandra där. Och sen b. Så vi har redan två faktorer, så vi kan sätta in de faktorerna lika med 0. Så, och den andra är x plus 3 är lika med 0. Och där har vi båda led med 8. Så har vi 2x är lika med 8. Sen dividerar vi med 2. Så har vi x är lika med 4. Den andra, om vi subtraherar båda led med 3, den blir 0, så har vi x är lika med negativ 3. Så kan benämna den här första som x1 och den andra som x sub 2. Här i A har vi x sub 1 är lika med 4 och x sub 2 är lika med negativ 4.